Hej alla barn. Farbror Klint här igen. Och idag är det dagen före den stora dagen. Dagen före Halloween. Det är lite så här uppesittarkväll här idag. Jag har samlat lite grejer som vi kan använda imorgon. Imorgon bitti. För imorgon bitti innan vi går till skolan, dagis och så vidare. Så ska vi ut på ett litet uppdrag kan man säga. Som vi sen utnyttjar senare på kvällen när vi går runt och kammar hem all godis. Det kommer bli clean house. Jag har lite grejer som vi kommer behöva. Plockat ut lite grejer från internet. Vi har stiftlim. Vi har en penna. En sax. En dator här. En potta. Evil Chuck. Ja, lite allt möjligt. Men först tänkte jag gå igenom lite min andra film som jag gjorde för ett år sedan. Jag kommer ihåg att ni skulle samla liksom godis, pengar och så vidare. Och en av de grejerna, ett av mina bästa tips där, det var ju att märka ut husen som inte gav någonting. Här har jag gjort en liten karta över husen här runt om. Jag satt små dödskallar här. Och det är de husen vi ska besöka i morgon bitti. Som sagt var, jag har gjort lite grejer här. Ska vi förklara vad det är? Dels så har jag tagit ut lite bra bilder. Och bra bilder kan innebära lite problem för er. Det är nämligen så här att för att göra det vi ska göra små brev som vi ger till hushållen. Och sen, det är som en liten varning ungefär kan man säga. Och sen när de läser det så kommer de fatta vad som gäller när ni kommer på kvällen. Så nu ska vi konstruera små brev här. Och i mina små brev så behöver man en bild på en kissande pojke. Här är en bild på en kissande pojke. Ingen jag känner, ingen aning. Här är ett gäng kissande pojkar. Väldigt bra. Det är nämligen så här att om man tar en sån här bild, kissande pojke, och så lägger man ihop en brevlåda med kissande pojken. Då blir det kissande pojke på brevlåda. Fattar ni? Varning. Det vill säga trick or treat, vi kommer pissa på er brevlåda om ni inte ger oss massa prylar. Så nu behöver vi fixa lite här. Vi tar den här kissande pojken. Vi klipper lite här. Sådär. Perfekt. Det är bra om man hittar en kille som har en hyfsat bra stråle. Bara som ett litet tips. Så. Kissande pojken där. Så ska vi klippa ut en brevlåda. Jag kör en sån här med dubbelbrevlådor. Lite safe. Så där. Så. Ska man klistra den där. Och så tar vi, och jag har klippt ut en liten pumpa här också. Sådär. Den här pumpan, den kan vi sätta som huvud på den här killen. Så att de fattar att det har med Halloween att göra. Att det inte bara är en vanlig så här granntrakassering. Du vet, vuxna håller på ibland. Du vet, kissa på varandras brevlådor och sånt. Men det är inte sånt, utan det här är varning, Halloween, godisvarning. En bra grej annars är att man tar en digitalkamera eller en telefon. Och så går man helt enkelt ut och så kollar på kartan. Man tar de riktiga brevlådorna. Gärna med villan eller radhuset eller höghuset och så vidare i bakgrunden. Gör precis samma sak. Man kan ställa sig, maskera då givetvis i någon läskig kostym. Och kanske hälla någonting från någon så här, någonting. Så det ser ut ungefär som en
man kissar, men det behöver man inte göra. Det var det. Så nu så klistrar vi ihop det här lite snabbt. Slipper ni sitta och kolla på den här filmen hela dagen. Så där. Ja, vi brevlådor. Så har vi huvudet här. Så där. Och så ska väl den här grabben. Så. Jag gör det här lite snabbt. Det här är då ena sidan. Du fattar. Sen kommer lite text. Man skriver lite. Sen på andra sidan. Här har vi kartan. Den ska egentligen inte vara här, så vi kan ta en annan bild. Jag gjorde fel. Det ska vara ett vitt papper. Men på andra sidan så ska det vara ett vitt papper. Här har jag då klippt ut grejer som är okej att ge. Och det kan man också ta. Och då är det, om ni ser här, det är godis och det är frukt. Vad tycker man om frukt? Pinsamt. Herregud. Så frukten gillar vi inte, och därför tar vi den röda pennan. Stryker vi frukten här. Så. Och så har jag också en bild här på en 100-lapp. Och andra grejer som man tycker att det skulle vara coolt att kunna få, till exempel fotbollskort. Fotbollskort, 100-lapp. Jag sätter den här uppe. Limmar vi lite. Så där. Så. Så skriver vi OK. Stryker över den här. Inte. OK. Och så skriver vi OK här nere. OK. Så. Så där ser listan ut. OK, inte OK. Och så här ser ju då själva varningsmeddelandet. Då skriver vi här vad ska vi skriva? Vi kan skriva trick or treat. Trick or treat. Betala bra. Annars. Och en annan grej som är bra, det är så här att man kan skriva när man kommer. Att man kommer kanske, vi kommer ungefär klockan, kommer 19:00. Klockan 7 alltså. Trick or treat. Betala, annars. Vi kommer vid 7. Det var bra. Det var för mig allt. Farbror Frej, höll på att säga. Farbror Klint. Ni kanske undrar, pottan då? Varför har jag pottan? Det kan ni skita i.